Katarina, hon står på stallbacken och visar upp den här hästen och ja, han ser lika fantastisk ut nu som han har gjort jämt. Ja, alltså jag tänkte så här innan när han skulle komma in att han, jag är inte stressad, men jag tänkte han kommer väl kanske fara runt, men alltså det var ju, jag gick fram och löfte upp benen på han som vanligt och han hejade och ruskig häst. Så han var helt cool, han var coolare än alla andra tror jag. På bilderna här så ser vi massor med folk som står runt om honom och fotar och grejar. Han ser inte ett dugg störd ut. Nej, han bara tyckte det här var fantastiskt kul. Han sa till mig att han vill vara med varje år, men det kanske han inte kommer vara. Men alltså det är ju som jag sagt, jag kollade på 85 hästar på alla, såg jag på Elitloppsaktionen, men ingen som nöns ju. Alltså den exteriören han har. Det ska bli så spännande att se hans avkommor när de kommer. Alltså, löpskallen, det vet vi ju redan. Så att, ruskig häst alltså. Trodde han att du hade glömt bort att sätta på sulken när han skulle ut och tävla idag? Eller vad tror han hade för tankar när han klev ut? Ja, verkligen. Han hade nog kanske velat dra en repa. Kanske skulle ha kört ett race med honom här. Det hade han ju klarat såklart hur enkelt som helst. Men han har ett fantastiskt liv nu. Och som jag sagt, att jag är så glad att han är kvar i Sverige och ja, liksom allting runt omkring är ungefär som en saga, just att ja, han fick det bra på Menhammar och ja, det är otroligt bra allting. Hur ser framtiden ut? Nej, han får vara där nu. Bilkattis har hemma till när han är betäckt färdigt och det, så har han sin box hemma. Jag vet inte hur hon tänker, men hon var ju kraftigt rörd idag i alla fall, så att ja, och det var jag också faktiskt. Jag tycker helt otrolig häst. Ja, jag tjatar mycket om vad han har betytt för er. Det går väl inte riktigt så ett ord kanske? Nej, hela historien med honom är ju helt otrolig. På att först inte vara importberättigad, så att Jim Oskarsson gjorde ett fantastiskt jobb. Och sen Jimmy Takte gjorde ett fantastiskt jobb med honom. Och sen så skulle han åka hem. Eller han skulle vara kvar som avelsingst, då skulle han få tvungen att göra 4-5 starter för att få vara avelsingst, och då tog vi hem han och han var hemma i 1000 dagar och jag körde han i 1000 dagar. Ja, Kattis såklart har ju kört honom mycket också, men jag har ju inte lämnat min gård. Han har haft banor och allting jag velat att det skulle vara perfekt till honom och nu är jag ju lika tokig fortfarande att jag håller på med det där med alla mina andra hästar. Och det var ju inte bara Nunsi som har velat ha bra banor. Men det är klart att man saknar honom. Det gör man. Men samtidigt så vet jag ju att allting är så bra som det kan vara. Men han kommer att leva kvar i massa småttingar först då, som också ska bli världsstjärnor kanske. Ja, verkligen. Det ser ju jättespännande ut. Så att, ja. Nej, man längtar till den här tiden nästa år och får kolla på förlungarna som kommer och sen vidare, så att, ja, det blir spännande. Nu njuter vi vidare av den här söndagen. Ja, verkligen.